Hej, Victoria, KD babe. Det är vidrigt hur män alltid ska döma kvinnor efter vårt utseende. Ebba har verkligen gått upp i vikt alltså. Vissa sexistiska män menar att vi kvinnor inte kan samarbeta utan drama. Men det var inte därför Sara blev huggen i ryggen av Ebba och Alice. Utan jag hade hört att Sara snackade skit om Alice bakom ryggen på Ebba genom att kalla henne en romsk bitch. Vilka jävla hamsterkinder! Vi är konservativa. Och konservera betyder bevara. Vi vill alltså bevara Sverige svenskt, lagom och kristet. Vi vill alltså vara som vi alltid har varit, en nation av inavlade religiösa bönder som håller käften. Hon kan ju hamstra Jimmys pungkulor i ena kinden och Ulfs i den andra. Tänk så här när du ska rösta. Vem vill du helst ha bögsex med? En islamistpedofil? En bög? Tomtefar med AIDS? Lillbabs farmor? Fetma Johan och hans lilla prinskör? Varför är alla snygga tjejer kristdemokrater och alla fula tjejer feminister? Jo, feminismen vill nämligen förändra skönhetsidealen till mer osminkat, hårigt, rynkigt, ohälsosamt och fult. Medan vi som passar in i skönhetsidealen, vi vill ju såklart bevara dem, konservera dem. Konservativa. Men vad vi finner attraktivt styrs inte ens av ideal eller normer utan av vår evolutionsbiologi som inte går att förändra. Den korkade manliga aphjärnan kommer alltid tända på unga, hälsosamma, fertila, feminina, symmetriska kvinnor. Precis som kvinnor alltid kommer attraheras av maskulina män med pengar, makt, resurser och status. Vilket är varför de alltid kommer roffa åt sig det, för då får de ligga med KD-babes. Och lata, fattiga män får ligga med fula, tjocka feminister. The circle of life. EU är viktigt för freden i Europa. Sen EU grundades har vi bara haft 10 krig. Är det bara jag som tycker det är lite konstigt att Alice ska vara våran toppkode babe mot invandring? Och så ser hon själv ut som en albansk bidragstagerska i den där klänningen. Låt din vilja ske i EU så som i riksdagen. Ge oss idag den makt vi behöver och förlåt oss våran könslag. Liksom vi har förlåtit Ulf som står i skuld till Heidi. Och utsätt oss inte för bidrag utan rädda oss ifrån sossarna. Amen. Vi kristdemokrater tänker alltid, vad hade Jesus gjort? Jo, skjutit invandrare i orten, sprängt människor i Gaza, samarbetat med nazister, klätt sig i dyra märkeskläder och gjort det sämre för de fattiga och enklare för de rika. Om du som kvinna vill ha mer pengar än en man, gift dig med honom.